Dagens Parspodden behöver knappast ett intro. Det är Christer Fuglesang som kommer hit. Sveriges första människa i rymden. Vi ska prata om SpaceX och investeringar i rymden. Så utan att fördröja detta, varmt välkommen Christer Fuglesang. Tack så mycket. Kul att vara här. Eh, livslevande astronaut. Det är <laughs> ja. inte många såna svenskar. Jag trodde du var den enda, men du rättade mig inför programmet. Att ja, det är två. Här I januari i år flög faktiskt Marcus Want eh, till rymdstationen. det finns den svensk-amerikanska som är i Nasa-programmet, Jessica Meir. Men fr från Sverige kan vi säga att vi är två. Marcus Want och jag. Och eh, Så här är <laughs> det. Alltså, när jag gick i mellanstadiet då sa vår mellanstadielärare att nu ska vi skicka in frågor. Jag tror det var till Lilla Aktuellt. Eh, till Christer Fuglesang, för nu har han varit i rymden. Eh, spoiler alert, min fråga kom inte med. Men eh, det var ett tag sen. Ändå eh, är det en sån stor händelse att jag upplever att precis alla i min ålder och uppåt, vilket är de flesta, har koll på det. Ja, det är många som vet vem jag är. Det, det, det. Och det är. Ju, det är ju roligt. Har... känns ju... Får jag är stolt och glad att gjorde nåt som liksom uppskattades av väldigt många. i Sverige. Och vi ska gå in på börs och finans och den biten. Men lite bakgrund. Jag gjorde lite research på dig innan. Mm -hmm. och det jag reagerade på var att du påbörjade din rymdutbildning 92. Mm. 1992. Mm. Och det var först 2006 du åkte, vilket innebar att vilket du i 14 år förberedde dig på en rymdresa. Hur För var förberedelserna? Det är ett och ett halvt decennium. Ja, det är lite det är lång tid. Nej, det är Nej, men man blir antagligen till att börja bli utbildad till astronaut. I alla fall i de professionella astronautkårerna som ESA har och Nasa har. Då. Euro Europeiska rymdorganisationen ESA, där jag var astronaut. Men det är inte så att du åker direkt till en flygning utan genomgår grundutbildning och sen kanske lite ytterligare. Och sen blir du satt på en flygning. Och sen kanske det händer grejer. Men det kan hända mycket. Då. Så jag blev eh, först satt på en flygning som jag blev reserv på, som var Ryssland. Och sen så blev jag skickad till USA. Jag var på fyra år när jag kom till USA. Och det var väldigt många i vår astronautklass där som, eh, från 1900, eh, 1996. Så det tog lite tid innan det blev min tur. Och sen precis när jag skulle flyga så blev det en olycka med rymdfärjan Colombia som försinkade allting i ytterligare tre och ett halvt år. Man jobbar ju med rymdprogrammet hela tiden, men det är inte bara träning. Då. Att man hjälper till, man jobbar med andra astronauter som kanske ska upp eller som är där. uppe. Man hjälper till att utveckla träningsmetoder, titta på saker som ska upp att de är okej okay för astronauter. Och så vidare. Men, hade du kul? Ja, ja, ja. Det är kul. Vi har ju hur många tittarfrågor som helst. Och, alltså, jag kommer inte ha någon chans att svara på alla, de här. de men eh, jag gör så många vi kan. Eh, vi hade en fråga från någon som undrade om det finns något du saknar från när du var i rymden. Du var ändå där två veckor. Ja, jag var där två gånger två veckor i taget. ungefär. Och, ja, jag saknar... Eh, det är, liksom, det är två väldigt speciella grejer. med varium. Det ena är tyngdlösheten. Man bara svävar och svävar. och svävar. Det är fantastiskt roligt och intressant. Men det kan också vara krångligt. i för sig då. Gen och sånt där blir rätt krångligt. Men, men, men det, det är någonting som jag skulle vilja uppleva mycket mer och utforska och liksom göra egna experiment. och, och Det andra är utsikten. Fantastiskt vackert. Fantastiskt vackert. Ja. Och Du har gjort dina flygningar, du har gjort allt det där. Men man kan inte resa runt i rymden hela livet. Man måste göra lite annat också. <laughs> och, eh, du har väl säkert varit inne i finansbranschen ett tag nu. Men eh, ja. det var ju, Jag träffade ju på dig på just en eh, investeringspresentation ja, just det. Eh, kring SpaceX. Och, eh, ja, hur, hur, ser, hur ser ditt intresse ut för finans? Ja, ja, jag är inte ekonom och, och, och liksom att tjäna pengar förra att tjäna pengar, det är inte riktigt min huvudgrej. Jag mer forskare i bakgrund och gillar att förstå saker. Men, eh, det intressant det här också. Och jag det är väldigt viktigt. Jag menar, det, det är ju helt klart alltså. att få snurr på ekonomin, det är det som gör att grejer händer. Och för att få utveckling i rymden, i rymdverksamheten, så måste det ju också bli en ekonomi för rymdverksamheten. Från början var det nästan bara statliga pengar som drev all rymdverksamhet. Men sen har det blivit mer och mer att det har kommit in privata aktörer och idag är det ungefär Tre fjärdedelar av liksom, ska säga, rymdverksamheten det är eh, kommersiella pengar. En fjärdedel det är statliga pengar fortfarande. Och det som ligger mig närmast som hjärtat, eh, i alla fall eh, spännande, det är ju bemannad rymdfart. Och där har jag att liksom ja, det kan, jag bara varit statliga pengar. Men även där nu då, så kommer det in kommersiella aktörer. Och För att få någon större liksom, verksamhet så måste det vara kommersiellt drivet. Annars kan vi inte liksom bara leva på skattepengar för att skicka människor ut i rymden. Vi måste hitta andra sätt, att det liksom lönar sig att skicka ut människor. i rymden. Och Det, är det som börjar hända då. Det jag ofta har fått lära mig i skolan, för att jag har aldrig fått uppleva någonting sånt. att någon människa landar på månen, eller Mars eller liknande. Och Då är jag ändå det var att... Det var så mycket mer intensivt förr när det var Sovjet och USA. Hade det inte varit bra typ att Kina hade axlat det sovjetiska och att det varit mer konkurrens? Och att Även förutom privata aktörer, att det kommer in statsfinansierade rymdfarkoster? Eh, jo, jo, och det är lite det som händer när du säger Kina nu. då, Att, eh, att Kina har kommit fram och vill liksom matcha USA även i rymden. De har till exempel en egen rymdstation och de har sagt att vi ska också bygga en månbas 2035, vilket USA eller snarare ett internationellt projekt som leds av USA också sagt. Och jag tror ju att just att Kina liksom ligger och pressar ökar intresset för USA att verkligen göra det här. Apollofärderna som var då på 60-70-talet, det drevs till i alla fall 95 procent av att det var ett geopolitiskt mål. Sen passade man på att göra lite forskning också. Men det var liksom helt och hållet ett geopolitiskt mål. USA kände att de måste visa sig själv i världen, att de var bättre än de där kommunisterna i Sovjetunionen som låg före i början i rymdracet. Och man var beredd att satsa väldigt mycket pengar på det här. 4,5 procent av statsbudgeten hade man när vad som helst fick nosa då. Men det var ju liksom inte hållbart. Och så kom man på att ja, vi måste hitta billigare sätt att skicka upp saker i rymden. Och sen kan vi liksom fortsätta resan tillbaka till månen och så där. Och då försökte man med rymdfärjan, som faktiskt var en återanvändningsbar rymdfarkost i huvudsak. Men den blev aldrig billig, det var för mycket jobb mellan varje flygning. Och den blev inte säker, den hade två dödsolyckor på 135 starter. Så det tog ännu mer tid. Men man kan säga att nu är ekonomin, eller teknologin i kapp. ekonomin och tekniska utmaningarna. Så att nu behöver man inte lägga in massa extra pengar Utan man, med den budget man har, så är ungefär en halv procent idag i USA, i Sverige och Europa är det mindre då. Så, så kan man, det räcker för att kunna komma tillbaka till månen. Då. Och så får man kommersiella aktörer som man gör på ett mycket smartare sätt. Och ett av dem är eh, SpaceX. Eh, det kommer man inte runt. Nej. Eh, och så här. Jag tänker mig mycket på SpaceX att det finns ju en del som är liksom visioner, drömmar och mål. Och sen finns det den delen som eh, investerare kanske framför allt gillar och det är det som går att räkna på här och nu det är de här Starlink, mm. internetleverantör. Mm. Ja. Hur ser du på Spacex, både som investering och som bolag? Ja, både och. Fantastiskt. <laughs> Jag menar, de är helt ledande. Och det är, liksom, det är ju En del som är lite oroliga för att de nästan får en slags monopol på många ställen där för att de är så mycket före alla andra. Eh, deras raketer framförallt, som liksom är då grunden till att man kan använda rymden billigt. Eh, Falcon 9 och sen så det som kommer nu Starship då som blir helt återanvändningsbar och väldigt lite arbete mellan flygningar. De ska landa på startplattan och bara tanka upp igen. Man bör tänka rymdfart om tio år ungefär som man tänker hur flygfarten är idag. Va? Men du flyger från en flygplats och så tankar du upp och så flyger du igen. Vi behöver en service emellanåt. Om tio år så börjar vi närma oss det för de, mest, i alla fall, fram, ja, de rymdfarkoster som går före. Och i det här fallet är Starship från SpaceX som det som ligger klart långt före. Och vi måste försöka lära oss av ropa också. Då. Så det är det ena. Och det andra är då Starlink. Och eftersom de har den billigaste sättet att skicka upp grejer i rymden så, så kan de också få upp det billigare än någon annan. Men de utnyttjar ändå inte det här nästan det här monopolet de har haft, att skicka upp grejer ett tag. Så att de blockerar andra. Utan de liksom skickar också upp konkurrentföretag då, som Oneweb till exempel, som ska också bygga upp ett kommunikationssatellitnätverk. De, klart att de får betala för sig, men, ja. men, men, men det är inte så att de säger att fick inte upp er. För det. <laughs> så att, och, och, och SpaceX ligger före på andra grejer också. den här Starship är det som ska vara den första månlandaren när man åker tillbaka till månen här om några år. De fick också orden till att bygga den modul som ska användas för att bromsa rymdstationen 2030 eller 2031 när man ska ta ner den. Det går ju inte att prata om SpaceX utan att prata om mannen bakom. det. Vad tycker du om Elon Musk? Ja, det är väl lite blandade känslor. Måste jag, säga. jag har alltid varit extremt imponerad. och Det är väldigt intressant att läsa de biografier som har skrivits av honom. En som kom bara för två år sedan, tror är en enormt komplex person. Det är ingen snack om den, den, den saken och Uh, ja, ja. Å ena sidan så tror jag att han, han är en uh, idealist liksom, som ska rädda världen. Och därför Han satsat på att bygga elbilar. Och vi måste kunna flytta till Mars innan det händer för mycket. Därför han startade SpaceX-företaget. Därför Sen så är det klart att, så många, då, kanske inte väl höga tankar om sig själv och... själv i min mening så har han spårat ut lite grann här de senaste åren. Alltså det är väldigt intressant hur han då stötte Biden i förra valet men, men nu är det helt för Trump. Och där tror jag det är flera anledningar. En var ju Biden själv som eh, totalt dissade eh, Elon Musk när, när Biden pratade om elbilar liksom. Alltså att, att det, att, ja, General Motors har gjort så mycket för elbilar. Så han möten med elbilsproducenter eh, i USA. Men, men te Tesla var inte ens inbjudna. Och jag menar, en sån extrem fördämpning som det ju faktiskt var då, det, det tror jag inte han, Elon Musk riktigt tog väl ut. Då. Eh, och hur viktig är Elon Musk för Spacex? Jo, Han är väldigt viktig. Eh, det är Verkligen. Och sen så har han i och för sig en väldigt, väldigt duktig COO också. Gwynn Shottwell, som liksom de är ett väldigt bra radarpar. Hon gör det de mesta dagligen, för han håller ju på med så himla mycket grejer. <laughs> men eh, han är ju både liksom extremt entreprenöriell, förstår business, men också förstår tekniken. Så han kan liksom snabbt själv sätta sig in i frågor och ta snabba beslut och så jobbar man på snabbt på det viset. Eh, och sen så är det ett privatägt företag som behöver inte stå till svars för aktieägare och såna där grejer och kan man då, då agera väldigt eh, snabbt. Eh, så att han har ju varit helt avgörande om han har nått tid, så att säga. Men, men han, han är inte helt ensam, det är inte. Investerar du i Spacex? Det gör jag faktiskt. Det, det, det eh, öppnades en möjlighet här nyligen, genom en Vad kallar man som heter Stella trion som man kan då investera i. som i sin tur då köper lite aktier som finns tillgängliga, för den finns ju inte noterad på börsen. Och om den fanns noterad, på börsen, hade du köpt mer? Ja, kanske. Jag brukar inte vara den som går ut på börsen och köper här och var. Det är det. Men när det ges tillfällen och intressanta möjligheter, då, då brukar jag försöka. Superintressant intervju. Men först, jag vill berätta om Nordnet One. Det kompletta sparandet som är supersmidigt att komma igång med och ger en bra riskspridning. Så här funkar det. Nordnet One består av tre olika fonder man kan välja mellan. Den ena heter Nordnet One Försiktig, Nordnet One Balanserad och sen har vi Nordnet One Offensiv. Ju mer kortsiktig du är, desto mer försiktig behöver du vara. Men desto mer långsiktig du är, desto mer risk tål du. Desto mer offensiv kan du vara. Och fördelen med att vara offensiv är att man kan förvänta sig en högre förväntad avkastning. Och Du väljer precis det som passar just dig och dina behov. Men när du har valt en Nordnet One-fond, då behöver du inte göra något mer. För att de här ombalanserar sig automatiskt. Bra riskspridning, fullt av indexfonder som ger en bra geografisk spridning utöver branscher och annat. Och Avgiften är dessutom låga 0,34 i alla dessa tre alternativ. Du hittar dem i appen eller på nordnet.se. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk, så även denna. Ta alltid del av informationsbroschyren och fondfaktabladet innan du investerar. Och Nu tillbaka till intervjun. Tycker jag dock, en sak som är tråkigt när det kommer till rymden det är att det alltid pratas om SpaceX. alltså Som om det liksom är börsen plus rymden blir SpaceX. Men det finns ju många fler aktörer där. Finns det någon mer du kikar på? Ja, eh, så... Eh, dels så är jag involverad i ett litet, litet startupföretag företag för raketer som heter Python Space, som är ett amerikanskt svenskt företag. De har en, en liten del i, i Kalifornien och en liten del här Nackastrand i Nacka Strand. Eh, de är inte många ännu, men det är ett väldigt eh, duktigt eh, par Tom och Tina Tom som liksom har tagit lite teknikidéer som de hittat på gamla patent och så där, och väldigt smarta själva. Så har byggt en raketmotor som har visat att den funkar. Nu håller de på bygger ihop en raket på det här. Då. Och eh, syftet är att eh, till att börja med då, kunna skicka upp satelliter och tjäna pengar på det här. Då. Men, men eh, sen har ju de eh, också ambitionen som SpaceX faktiskt, att kunna skicka ut större grejer i rymden och kunna till och med ta sig till Mars eh, på, på sikt. Då. Så det, det där är ju ett jättespännande. Sen så om man inte vill gå in i alla företag själv men tycker att det är intressant att investera Då finns det en, en fond, Mega Space funds. De då har investerat ett väldigt intressant företag som också är raketer, som heter Rocket Lab. Det är nyzeeländskt, alltså nyzeeländskt amerikanskt företag. Men det är Nya där som är lite, lite mini-Eron Musk faktiskt, som också är då Liksom drivit upp ett företag som byggt en raket som fungerar bra. Och liksom SpaceX då så utvecklar till andra grejer. att eh, Raketuppskjutning det är en business men, men eh, nästa steg, att kanske göra grejer i rymden och så här, där har du mera lättare att tjäna pengar. Då då. Eh, så, sen finns det ju faktiskt några svenska företag eh, som finns på svenska börsen. Då. Så, och jag ser Clyde Space att det har jag investerat lite grann. Eh, Unibup är ett annat intressant företag. De, de bygger satelliter mer, snarare. Det är inte vet du, eh, raketer. Då. Men det finns ett annat lite som jag också är inblandad i, som heter Isaac som har en helt annan affärsidé. Där är affärsidén faktiskt att hjälpa företag som inte vet vad som händer i rymden att kanske hitta... Men de behöver någon teknisk lösning. till någonting. Det finns väldigt, väldigt mycket teknologi som är ut utvecklad för rymden. Eh, och hjälpa till att liksom koppla ihop det här. Så en tjej som heter Cecilia Hatch som har jobbat med det här i 25 år... Och nu så hon sa hon Mattias Hansson. Och så jag på törn och satt upp ett företag som heter Isak, som liksom ska hjälpa till med det här. Där behöver vi också en med mycket mindre investering. Där kan man gå in med några hundra tusen och ska försöka... Idén att bygga ett AI-system för att koppla det här snabbt och på ett smidigt sätt. Och vad är exakt är det de ska koppla? Så att om det då kommer ett företag och säger... Jag behöver en, liksom en yta på en legering som ska göra väldigt låg friktion och samtidigt hålla kanske bra term temperaturkvaliteter. Eh, finns det något sånt där som är utvecklat i rymden? Ja, då har man en databas som man har lagt in allting på. Och sen är det ett AI-system som söker den där databasen. Så, så kan, ungefär som dagens ChatGPT, så kan de skriva att vi behöver det här. Liksom, Förhoppningsvis hittar det, då, då. Så, så, så det. Det är, det är liksom idén. En sak som jag kommer ihåg... Det här var en haj för länge sen. Och ja. det sa man ju, liksom, det, här, det här kommer att vara annorlunda i rymden. För att man har en skrivskrivare och kan få fram vad som helst. Eh, håller den tesen fortfarande? Det gör den absolut. Och, och, och faktum är att de moderna raketmotorerna, för, för det är väldigt komplicerade strukturer med massa kanaler och grejer som, liksom, istället för att bygga ihop Kanske hundra delar som ska passa sig ihop väldigt intrikat. Då. Så 3D-printar man det då. Så det här Python Space jag nämnde förut, de 3D-printar sina motorer. Och det, det liksom gör andra företag också mer och mer. Så raketmotorer är väldigt, ska jag säga, lämpat för det. Och, men även ute i rymden så liksom jobbar man på att kunna 3D-printa och då, då, där är mera tanken att... Jag säger när vi åker till Mars och grejer går sönder på vägen. Du kan inte ha mer reservdelar för allting. Men om du bara har mer lite ja, metallpuder då, eller vad man använder olika sätt att 3D-printa. Och som 3D-printer är det bara att skicka upp en CAD-fil och så printer du det du behöver. Så det är väldigt aktuellt på både på jorden för rymden och i rymden för rymden. Finns det något bolag på det som du investerat i? Nej, det, det gör jag inte. Jag, jag är ingen stor investerare. Nej, men nej. Däremot så finns det ett intressant svenskt företag som heter Amexi. Det är ägt inom Wallenbergsfären. Så menar, Saab, som jag jobbar en del med, de är delägare. Och Amexi är de som 3D-printar de motorerna för Python Space i Sverige. Jaha, se där. Jag tänkte ta en tittarfråga på ungefär det som vi pratat om nu. Joakim, Joakim Gustafsson undrar... Vad är de största logistiska problemen med rymdfärd och finns det någon produkt han önskar var rymdanpassat för det? Ja, eh, Menar han bemannad rymdfart, tror du? Eller vilken rymdfart, vi gör så här. Jag, jag ja, det kan vi tolkar det som bemannad. Ja, okay. så om vi börjar med att skicka upp grejer i rymden, för då gäller ju allting. Då. Ja, då är det, det största flaskhalsen att använda rymden det är att skicka upp satelliter. Det behövs väldigt mycket energi. Det är därför liksom raketerna är så stora. Och 90 procent, eller ja, allt som står där på backen, som startar, det är bara raketbränsle. Så det är väldigt viktigt att kunna få ner kostnaden där. och Och det det är är som SpaceX man i så För bemannad rymdfart så är det ju att hålla människor vid liv i, i rymden. Och där... Är, så eh, Om man gör en kort rymdfärdiga, då tar man med sig allting bara. All syre som behövs, vatten och, och mat. Men om man är uppe i längre tider då skickar man med system att som kan återvinna de här grejerna. Menar, vi, vi dricker vatten och det kommer ut på olika sätt ur kroppen och det här tar man hand om och så renar man det. ska man dricka det igen. Eh, och, eh, ju längre man ska åka, desto mer lönsamt blir det att liksom ha komplicerade system som ändå väger en del sig, för att återvinna det här. För då behöver man liksom skicka in upp mindre förnödenheter. förnödenheter. Så rymdstationen i dag... Det är vatten som... Ja, inte som kommer det ut där bak. Så att säga. <laughs> Men övriga vatten det, det återvänds till 96–97 procent. Man jobbar mycket på att forska fram då, hur man även ska kunna göra ett totalt slutet system. Sånt som kommer bort bortfall och jag antar att ja, över bort. tid så blir det liksom livsavgörande om det ska vara ja. en lång tid. Ja, och sen är det en del till då, det är koldioxid. Vi andas in syre, vi andas ut koldioxiden. Och, och det, det, det är inga stora ska säga, knepiga tekniska problem att liksom, ta ut syren från koldioxiden igen. Det, det är bara att det behövs el. Allt el som är, det är överallt, grön el det brukar jag skryta med på rymdstationen. 100 grön el. Det är stora solpaneler som Det är Har du bara tillräckligt med el... Då, kan man ju liksom, då, är det lugnt. då är det lugnt. Det är samma sak här på jorden. Om vi liksom löser med billig, grön el då är det inga problem med, med vatten heller. Det är bara att liksom, avsalta havsvatten eller pumpa dit man behöver det. När vi blir tillräckligt billigt med, med el. Vi kommer dit ändå. Det ja. jag, <laughs> jag har en äh, fråga om äh, asteroidbrytning. När? frågetecken. Kommer det komma? Ja, det tror jag. kommer komma. Det kommer komma. komma. Det och eh, det, det finns flera grejer som är, är intressanta på asteroiderna. Eh, det är ena som oftast man tänker på är liksom dyrbara metaller som är väldigt svåra att komma åt här på jorden, eller de slut på jorden. och kan vi liksom eh, då få dem där och ta dem till jorden. Eh, men eh, kanske före det så kommer man... Att kunna ta vatten som eventuellt finns i infruset is på asteroider och en del andra grejer som man behöver i rymden. Man kan göra raketbränsle av vatten, till exempel. Och Astronauter behöver vatten och syre. Liksom. Och istället för att skicka upp det från jorden, som jag sagt det är det som kostar så himla mycket Tar man det från en asteroid så är det väldigt lite gravitationssvacka ja, som, som man ja. behöver komma ut ur. Då då. Så det, det, det är en andra grej. Så när vi får till en... Kommer, jag tror i alla fall att det kommer växa upp mer och mer en slags interplanetär ekonomi med handel mellan Mars, och jorden och månen. och, sådär. och, och då, då blir det billigare att skaffa sig resurserna från rymden. Och sen så då, eh, kommer man säkert hitta intressanta asteroider där det finns väldigt dyrbar metall man kan använda. Dem. Men när? Ja, säg 2040-talet då. Den här, en kort eh, svar på den här. Eh, Monitalks frågar, går du att följa aktiemarknaden i realtid från rymdstationen? Ja, i stort sett. Det, det finns idag eh, internet. Jag vet inte riktigt liksom hur heltäckande i tiden är och hur stort bandbredd det är. Men, men, eh, är Rymdstationen står i radiokontakt med jorden nästan hela tiden. Och det liksom finns då även möjligheter att komma åt internet. och Man kan ringa vem som helst. Du kan inte ringa dit däremot. Eh, och en sak kring eh, Mars och månen... Och allt det där. När jag var liten tänkte jag att det vore ju kanon. Att flytta dit och så. Sen när man läser om alltså, livet som man har i det, alltså Det är ju inte bekvämt på något sätt. Nej, alltså det beror på vad för grej. För Tyngdlösheten, som jag nämnde förut, liksom, ja. den är på sätt och vis väldigt bekväm. Alltså, den, den verkar ju rolig, men... alltså. Två månader in på det tröttnar man inte. Nej, det tror jag inte. Nu har jag har bara varit uppe i två veckor. Då, men, men Folk som har varit uppe i många månader tycker fortfarande att jag skulle kunna vara uppe längre. Så det stora problemet är när de kommer tillbaka igen. för Då, då liksom utsätts du för tyngdkraften. Kroppen har inte känt den här. Då. De som är på rymdstation är normalt där ett halvår, de som liksom ingår i besättning. där. Och det är väldigt jobbig återanpassning. Trots att de tränar då, det finns en hel del träningsapparater som de två gånger om dagen Så blir det mycket jobb för att återanpassa. Och om man vill åka till månen så är det först och främst någon som behöver ta sig dit först. Och nu är... Alltså man pratar om USA och Kina. Jag tror inte att vi nämner Europa, huvud taget för det ingår väl i USA? Europas månprogram ingår i USA. det stämmer. Så vem vinner? Är det USA eller Kina som är först till månen? Jag tror att det kommer bli en amerikansk kvinna nästa person som går på månen. Jag säger kvinna, för det är ett månprogram som pågår nu som leds av Nasar, och Det heter Artemis. Och kan du din grekiska mytologi? <laughs> mitologi? Ja, alltså inte så nej, att jag vet vem det där. Men Artemis är Apollos syster, tvillingsyster till och med. Så det är väldigt lämpligt. Och man har tydligt sagt att liksom ett av målen med eh, Artemisprogrammet är att den första kvinnan och den första människan som inte är vit ska gå på månen. Och sen har målsättningen i året rört sig lite grann. Just nu är det officiella mål 2026, jag tror inte det. 27 tidigast, kanske 28. Men eh, det är ändå troligt att det blir före Kina. Kina, eh, kanske 2030. Det intressanta med Kina är att de har en väldigt lyckad, success rate i att sätta mål för rymden med tidsplaner och fullfölja det. Till skillnad från här i Europa och USA en del av. Sen har Kina också sagt att vi ska börja bygga en månbas från 2035. Och där har bland annat Ryssland skrivit ett letter of intent att de ska vara med. I Artemis-programmet så finns det också Eh, liksom att komponenten, nästa komponent är att bygga en månbas men det är lite mer luddigt i tidsperspektiv och så där. Eh, men eh, det är helt klart en eh, tävlan här, jag säga, liksom. Vem börjar bygga först en månbas? Ja, vem får den? Vem börjar? Och, och den som kommer först, har den rätt att välja bästa platsen? Det här liksom är något man inser att det här behöver vi diskutera. Om Kina skulle vara först till Mars skulle du ändå bli glad? <laughs> Bra fråga. <laughs> ja, För mänskligheten så tycker jag det vore ju häftigt. Man skulle bli ännu gladare om det vore <laughs> någonting för en demokratiskt sinnat land. Eh, och Samma med månbas. Det låter ju... jag tycker Det är coolare att vara första personen på Mars. Men månbas det är nästan ett lika ambitiöst projekt det också. För det man har ju bara hälsat på månen. Mm. Man har inte bott där. Nej. Eh, hur realistiskt är det, och eh, blir det Kina som blir först? Du menar att bygga en månbas? Uh -huh. Ja. Det är inte omöjligt. I alla fall att, uh, om de liksom, uh, jobbar mer systematiskt och liksom har, uh, bygger ut det i, i tid med vad de kanske kan göra. Och vi i Europa, eller ja, vi Europa, vi är i väst, inte lika på. Liksom. Det är möjligt att vi kan ha första delen där men de kanske blir färdiga snabbare och börjar ha en permanent bosättning innan. Men en, en nyckel igen här, det, det är liksom då Elon Musk och hans företag SpaceX. För Han har ju byggt de här nya raketerna, Starship, då, med målet att han ska kunna skicka människor till Mars och inte bara skicka människor där och sätta en amerikansk flagga. Nej, han ska kolonisera Mars. Och eh, på vägen... eller Ett annat syf, eh, användningsområde för de här, det, det är ju att kunna åka till månen också. Så att Om han får de här raketerna att funka, som han säger att de ska göra eller han, SpaceX då, och, och, och de, de kommer igång om några par år redan då, då öppnas det enorma möjligheter. Så att Spacex med sin nuvarande raket Falcon 9 de har fått ner priset och skickat upp ett kilo rymden med en år storleksordning. De är nog ledande, men det finns andra också. Då. Men de ledande. Och Med Starship så kommer priset sjunka ytterligare en eller kanske med två storleksordningar jämfört med liksom vad det är redan idag. Och Då, då liksom öppnas det så många möjligheter. Och Sen när man väl då kommer till månen och man börjar läras eh, alltså att utnyttja månens resurser. Att man kan alltså, det är inte mycket is där, då, då, men, man, men vi vet inte mycket om månen fortfarande. Då. Är det så? Ja, nej, vi vet inte mycket. det, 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 liksom, det, det? Jag ja. liksom, bokstav på att skrapat på ytan. Så att det finns jättemycket att lära sig om månen. Eh, och eh, Vad kan vi hitta där? Hur, hur kan vi utnyttja det här? och liksom lära oss att utnyttja grejerna där. Och då blir det ju plötsligt liksom lättare att bo där. Man behöver inte skicka allting. Och ett av målen med Artemis-programmet är för övrigt att ja, vi behöver åka till månen för att lära oss från det hur vi kan åka till Mars. Och Artemis har det långsiktiga målet att åka till Mars. Men det är mycket möjligt att eh, SpaceX skickar folk dit innan det eh, officiella Artemis-programmet når dit. Det blir jätteintressant. En fråga jag tyckte var jätterolig. Hur mycket tjänar man som astronaut? Ja, Man, man, man tjänar som en eh, välbetald ska jag säga då, ingenjör på en internationell organisation. ESA, då, som jag jobbade för, Det är en internationell organisation. De betalar bra till välutbildade. Eh, så att, eh, ja, men jag hade väl på slutet storleksordningen 100 000 i månaden. Eh, och Det är ju bra, men inte några exceptionella löner. Och det är inte så att man får tjänar, har extra lön för att man är astronaut. Det, det, det är det som är viktigt. Liksom, du, du tjänar väl, som en liksom, ja, mellanchef, kanske, i en välbetald organisation men du får inga extra för att du är astronaut. En sak som, jag vet inte om det är sant, men när jag var liten så berättade min pappa för mig att Gagarin, första människan i rymden när han kom tillbaka och landade i Sovjetunionen så blev han ju knappast rik. Är det liksom så med astronauter, att det, det är inte är för finanserna man gör det? Jurij Gagarin flög ju för Sovjetunionen. Och, och där var det ju en helt annan ekonomi. Man, man, man fick ju inte pengar, men däremot så överröstes man av andra saker när man hade gjort sånt som Jurij Gagarin hade gjort. Då. Så jag tror att de, de ryska, eh, sovjetiska första astronauterna, kosmonauterna, de fick enormt mycket liksom i sitt samhälle. Det var jag menar, på något sätt bland de främsta och rikaste, i någon mån. Då då. I USA så, eh, då överröst de ju också med kanske hyllningar och grejer och sådär. Men, men de, fick, de fick inte massa extra pengar och sådär, så att de plötsligt liksom blev superrika. Menar, det är väl lite, kanske snarare som Ja, men ta en amerikansk president tjänar inte heller speciellt mycket pengar. Där. Det är väl välbetalt jobb, men däremot att du en position. som Du kan inga... håller föredrag och du får in en miljon. Har du inte fått några sponsorgrejer när du kom tillbaka från rymden? Ja. Vilka är idrottare, kända... ja men, men Nej, jag har gjort några mindre... Ska jag säga, lite pr-grejer, men inte mycket. Och, och Så länge du är anställd av ESA eller Nasa då får du inte utnyttja det till att tjäna pengar för pr och såna grejer. Det, det, då får du vänta till att du har lämnat ska jag säga. jobbet. Fråga. När du utbildade dig till att bli en astronaut mm. och sen när du åkte som astronaut, fick du en löneförhöjning för att åka eller hade du, samma, hade du ungefär samma lön medan du utbildade dig? Nej, det var, det var, det var samma lön. Eh, däremot så fick man en månads extra semester som man kunde ta ut som pengar vilket normalt man inte kunde göra. Så att, praktiken kan man säga att fick en månadslön i bonus. Eh, sen, sen så... I och med att man hade flugit... Så, det är ju lönestegssystem som alla organisationer. Så att, ja, då hade man gjort det väldigt bra, så då fick man liksom en, snö, en rejält steg upp i lönestrukturen. Men, men ja, då var det var så det funkar. och Å andra sidan så vet jag att det är väldigt många som vill betala fruktansvärda summor bara för att kunna åka ut till rymden. Så det tror de inte betalt för, för dig? Nej, nej, precis. Så jag menar, det är så många som vill ha jobbet så att, eh, de behöver inte betala bra för att få <laughs> liksom, <laughs> bra folk att ta jobbet. Eh, – Winfluencer eh, vill jag ställa en fråga. och eh, han har även, Hen har även poängterat att det är en seriös fråga. Eh, finns det utomjordingar, tror du? Eh, ja, absolut. Det här, det här kräver ett långt svar. <laughs> därför att, eh, med utomjording då menar man förmodligen liksom någon annan teknisk civilisation någonstans. Då då, som kanske till och med skulle kunna komma och hälsa på oss. Eller vi kan få kontakt via radiosamtal och sånt där. Jag tror att det är så ovanligt. Så att vi inte kommer att få kontakt någon gång. Men det betyder inte att de inte finns. Därför att universum är så enormt stort. Jag menar, bara vår... Eh, vi har flera hundra miljarder stjärnor, men det är liksom tvärsöver... Även med en rad ljuset, så tar det liksom 25 000 år till centrum. Eh, så... Och sen... Eh, för Liv, enkelt liv, det, det finns det säkert mycket vanligare. De flesta forskare skulle säga att är det bara rätt villkor så kommer liv uppstå. Nu är det haken att vi vet inte riktigt exakt vilka villkoren är. Men, men en intressant betraktelse tycker jag är att liv på jorden uppstod ungefär en miljard år efter att jorden började. Då har vi de första tecknen på, på liv då. Väldigt enkla livsformer. Sen så dröjde det då tre miljarder år till, tre och en halv innan vi fick en civilisation här. Så jag menar, det där ger lite tycker jag, liksom perspektiv på, antagligen skillnaden men att få någon form av liv och att få en teknisk civilisation. Sen vet man ju inte. Liksom, ja, det är det så att tekniska civilisationer har inte överlever speciellt länge? Det finns något som kallas Fermi paradox och någon andra grejer. Varför har vi inte annars sett annat liv? Men om det är så att det inte är speciellt vanligt Ja, då så, eh, ser vi dem inte antagligen Det är kanske är de enda i vår galax. Men Det finns det hundra miljarder galaxer i vårt observerbara universum men vi kan, kommer aldrig kunna kommunicera med dem. En sak som jag tyckte var intressant som du sa Det var att vi har varit på månen. Vi har skickat massa grejer till månen. men vi har bara skapat på ytan. Och det kan finnas alla möjliga där. Eh, Om det fanns jättemycket resurser på månen, och Kina upprättar en månbas först, och så vidare. är äger rätt till att utvinna resurser från månen? Det... Vem är det? Ja, det där är... Det finns avtal, Outer Space Agreements som, som kom från FN och skrevs under många på 60-talet. Men det, det är ändå inte solklart liksom i de här. De som inte är där först de kommer ju absolut hävda att det här är för alla. Det får ni inte använda. ni <laughs> Å andra sidan, så om man ska liksom få någon utveckling så måste ju den som investerar för att liksom försöka utvinna det här då, för, som kan vara bra, bra för alla, de måste ju kunna tjäna pengar på det. Så att att eh, jag skulle säga att det, det är inte solklart, och diskussioner pågår lite grann. Vi behöver mer avtal här. Och Nasa, eller USA, då, har tagit ett initiativ till att få lite mer avtal med nåt som kallas för Artemis Accords, alltså det här molnprogrammet. Då då. Som de kräver att alla länder som liksom vill vara med och jobba med molnprogrammet inom Artemis de måste skriva på det. Och Men så det, vi, är... det vill ju inte Kina. Nej, de har sin egen. Det är väl det som egentligen är haken? Det är inte USA mot Kanada, utan det är USA mot Kina? Uh, ja. Det, det, det är det. Just nu så säger väl Kina och Ryssland att Artemis-förkortningen är att Helt fel. Då, då tar de ju grejer. Det får de inte göra. Liksom. Men är det någon som tror att om Kina kommer dit, så kommer de inte ta för sig. <laughs> ja, men, de tar ju till ju för sig i kinesiska sjön och sånt som inte är deras. Men om man eh, vänder på det. Spacex är först på månen, säger vi. Är det deras, då? Eller är det USA? Kan, kan Spacex bedriva sin verksamhet som de vill där? Nej, alltså, som det är idag, så allting som man skickar upp i rymden eh, är ett visst ansvar på det land som liksom, det ändå kommer ifrån. Även om det är ett helt privat företag. Och så, där. så att allt, allt måste godkännas. Det är väldigt komplicerat. Det är en liten kul grej här Det finns ett eh, annat litet, litet företag faktiskt som heter Månhuset, Moonhouse. Som är mest en konstnärlig verksamhet i och för sig. En konstnär, Mikael Genberg, som har länge haft den här visionen av att sätta ett litet svenskt röd stuga på månen. Han liksom började med att bygga svenska stugor lite här och var. Och det var så här orimligt dyrt, men nu är det inte så dyrt längre. Och, då skapades ett litet företag, eh, faktiskt aktiebolag, för att liksom göra det här. Jag tror inte man kan investera i det där, men jag, jag, jag intresserad i det. Och eh, det här sitter nu på en Rover, som sitter på en månlandare, som ja, i bästa fall redan i december kommer skickas upp och så småningom i april landa på månen. Men för att det, allting ska vara helt okej, okay, för alla byråkratier så ligger det här nu på regeringens bord, att de måste godkänna det här. Då. Fast liksom bonus, det, det, det är en helt död grej, Det har liksom, inte göra någonting nånting. Så, där. så att det är väldigt byråkratiskt liksom, för att få skicka upp någonting i rymden. Och, jag, jag kan inte låta bli att dra paralleller till när Europa upptäckte Amerika och koloniserade där. och sen Efter ett tag så var man inte så jättesugen på att bli styrd över folk över andra sidan Atlanten. Tror du det finns möjligheter eller risker för sådana gnissningar över tid att de som är på månen tycker att ja, men Kina och USA, det är... Alltså, vi har våra egna problem och idéer. Ja, visst kan det bli så. Och ännu mer Mars. Aha. Månen kanske kommer vara mera beroende av jorden än Mars kommer vara. För det finns mera på Mars. Men... men det är väl den naturliga utvecklingen. att att man koloniserar Mars och behöver mycket hjälp från jorden. Och så är det. småningom så vill de bli mer och mer självstyrande. Och varför skulle de inte bli det? egentligen? Ja, men det är härligt att vi redan pratar om eh, politik och eh, Mars självständighet. Eh, men någon dag ska det väl komma också. Eh, och som en avslutning... Eh, vi har Eh, så här... Eh, om du fick önska en sak till som eh, Sverige skulle kunna göra i det här rymdracet. Om vi skulle förbättra någonting, eh, satsa mer på. Vad hade du fått önska? Det kan vara allt från utbildning till teknik eller så. Ja, men det, det, det är att vi eh, eh, satsar pengar som liksom finns tillgängliga för eh, nya rymdföretag i Sverige. Eh, ett problem idag är att de mesta liksom, statliga pengarna som vi satsar på rymdverksamhet, de går till ESA. Eh, och Sen så kommer de tillbaka till svenska företag. och Det är en liksom, regel som säger att alla, man får tillbaka i pro, precis proportion vad man stoppar in. Eh, och, och, eh, det här är ett väldigt konservativt system. Det är väldigt svårt att få Liksom pengar till startupföretag på det viset. Och att... ESA är det europeiska? Ja, för man ger från Sveriges sida att stoppa in pengar i olika program. Då stoppar man in pengar i program där vi vet att vi har svenska företag. Men om det finns ett nytt startuppföretag, liksom, så det är det väldigt svårt för det att få liksom, Rymdstyrelsen att övertyga det. Rymdstyrelsen, stoppa in i det här, för vi, om, om tre år så kommer vi vara så stora, då vill vi ha de här pengarna. Ja, men litar vi på det. Så att det behövs en mycket bättre struktur att kunna start, liksom, äh, få in pengar till startup -företag. De flesta kommer ju i och för sig äh, gå under. Det är ju så, men, men det finns ju några då som kommer klara sig och bli stora. Så här. Äh, det finns ju en del som i alla fall funderar på det här. Och, och Därför så finns det ett äh, investeringsfond som heter Rymdkapital. Det är också inblandat. <laughs> de, de, de är stängda nu. Då, men... men de investerar i en del startup-företag för att liksom hjälpa till. Då, som Python Space, Reorbit är en annan som började i Sverige men flyttade till Finland därför att det är så dålig struktur att hjälpa startup-företag i rymden här i Sverige. Så att, ja, vi behöver bättra oss mycket på den fronten. Det är det jag önskar mig. Nästa vecka så kommer jag ha med Hanna Andrén som är vd på Flat Capital, det de är Klarna de är som Nej. de äger en hel del i Men de äger en hel del i Spacex också. Så jag tänkte jag skulle kunna ställa frågan till henne. Ni är har investerat i Spacex. Det finns ju många startup här i Sverige. Behöver ni tips så har Christer Fuglesang säkert en massa ja. tänkbara, eller hur? Ja, absolut. Ja, men då ska vi hälsa det till Hanna. Ja, gör det. Eh, Christer. Supertack för att du har varit med i det här avsnittet. Jag har lärt med hur mycket som helst, tyckte det var hur intressant som helst. Tiden är dock ute. Eh, stort tack för att du var med. Och ni där hemma, nästa vecka så är det Hanna Andrén från Flat Capital som kommer dit. Så vi fortsätter prata om SpaceX och en del annat. Missa inte det. På återseende! Tack så mycket! Tack så mycket.